What is that? As saying to a billion human beings now enslaved behind the Iron Curtain, give up your dreams of freedom. Because to save our own skins, we're willing to make a deal with your slave masters. Ja, så stannar fast för de särskilda med rymmet. Prinspackar, badnagrader och pizzabackar. Dyra bär tui med notch Rolex och där man kallar. Fuck rap, fuck ett vers. En ett par pyro kan säga man skratt upp på kors skräll. Helvete.